Hej allesammans och välkomna till en ny kalenderöppning. Och idag ska vi öppna Sephora Collection. Och jag hade faktiskt inte tänkt att öppna den här i år, för Sephora Collections kalendrar är typ aldrig bra. Men då var det flera utav er som skrev: men Margareta, du måste öppna den, för den är mycket mycket bättre i år. Och det betyder ju, vet ni, att mina förväntningar är så här. Jag har redan öppnat Sephora Favorites, alltså som är blandade från Sephoras märken. Det är hittills, när vi är ungefär på kalender 50, en av de bästa kalendrarna i år. Jag absolut älskar den. Vill ni ha en bra kalender så är definitivt Sephora Collections Sephora Favorites ett bra alternativ. Men det ska bli jättespännande att se hur deras Sephora Collection kalender är i år. De har bytt koncept i år. Jag har inte riktigt förstått att den är tejpad. Jag skriver upp det här. Det är liksom en pappersgrej runt. Och sen är det den här väldigt, väldigt, men gud, väldigt, väldigt söta liksom lådan. Åh! Okej, gud vad gulligt. Och jag är så ändå taggad på den här kalendern nu, när det var flera utav er som sa att den är verkligen bra i år. Så jag tänker att vi öppnar den här och ser vad som gömmer sig i Sephora Collections adventskalender. Hej på er som inte vet vem jag är. Hej på er andra också, givetvis. Jag heter Margareta, så här år så öppnar jag enorma mängder adventskalender för att ni ska kunna ta bra beslut med era pengar. Och idag så är det alltså Sephora Collection. Den kostar strax över 800 kronor. Jag länkar givetvis den här och Sephora Favorites under videon. Om ni är sugna på att handla någonting får ni jättegärna gå via mina reklamlänkar. Det betyder jättemycket, för att jag köper fortfarande majoriteten utav mina kalendrar helt själv, och som ni förstår, det är ganska mycket pengar, så jag uppskattar om ni går via mina reklamlänkar som finns under alla YouTube-videor. Om ni ändå planerar att handla någonting så hjälper det mig amazing. Okej, allt det där, jag ska sluta tjata. Nu öppnar vi Sephora Collections adventskalender 2023. Och snälla, jag hoppas att den är bra i år. Lucka, är det två lager eller? Det är det. Jag tror att jag ska lägga den så här. Jag tror att det blir lite lättare, ni ser ändå lite. Lucka nummer ett. Var var ettan någonstans? Det här var ettan. Jag bara, är det nummer ett? I lucka nummer ett ifrån Sephora Collection så har vi. Vi börjar med en full storlek. Och vi börjar med Glossed. Det här är deras läppglans. Det här är deras genomskinliga läppglans som heter 01 Boss. Om ni undrar vad som tappar runt mig så är det min lille vovis som är nyfiken. Och det här är alltså ett genomskinligt läppglans. Och den här formulan är supertrevlig. Jag kan säga det. Sephora Collections formuleringar är on point. Vi borde göra mycket mer research i Sephora Collection, för att de är så sjukt bra. Men kul, första produkten är en full storlek. Och jag ska försöka att inte träffa min hund, därav att jag tittar ner. Lucka nummer två. I lucka nummer två ser det lite papper. Oh! Jag har en till full storlek. Låt oss säga så här. Det här börjar jävligt bra. Sephora Collection brukar vara, jag vet inte ens. Det här är deras fullstorlek i deras vitamin C serum och Super Glow serum heter det. Och det här är tydligen väldigt bra. Jag var tidigare i somras, eller slutet här nu precis utav sommaren, i Köpenhamn för att med Sephora ett dygn bara i Hornbeck. Eller utanför Köpenhamn, eller typ en timme för Köpenhamn. Och där var vi och blev lite så introducerade till hösten och mysa med Sephora och så. Det var så himla roligt. Och då fick vi faktiskt testa den här. Jag har inte hunnit testa den någon länge på min hud, men jag ser fram emot att göra det. Jag har redan ställt den i mitt badrumsskåp. Så det blir roligt, en fullstorlek i alla fall. Wow. Och jag, som sagt, Sephora brukar ju döda det på kalender himlen med sin Sephora Favorite. Så det vore ju roligt om den här också är bra. Och här har vi. Oj, hunden sitter under, men jag ska inte slänga saker på han. Här har vi några utav dem. Oj! Det var inte den jag trodde det var. Jag trodde det skulle vara ansiktsmasken, men det här är Cucumber Hand Mask. Nu ska Harley bädda sig och lägga sig på papperna, så då kommer ni höra prasslet. Men det här är alltså en handmask som man sätter på händerna och låter verka. Och kitmaskarna, ögonmaskerna, fotmaskerna, alla de här typerna av arkmasker ifrån Sephora Collection är faktiskt riktigt bra. So that makes me excited. Skincare gloves. Också täckte sett en full storlek. Perfekt typ av utfyllnad i en adventskalender. Och som sagt, den här kalendern är ju inte heller superdyr. Som sagt, typ cirka 800 spänn. Lite över 800 spänn. I lucka nummer 4 så har vi en beauty blender. Och det här är Sephora Collections egna. Och den är bra. Den gula som de har släppt innan, ja, det känns precis som den gula, är jättebra. Och den här var ju väldigt fin. Kan säga att de här är nice. Jag behöver inte ha den i plast. Kommer jag på.
Han ligger under mig, förlåt, jag blir så. Det finns ingenting som distraherar mig i de här videorna, förutom exakt varenda produkt och varenda sak jag säger. Men min hund alltså, han är livets bebis. I love that little boy. Och han är en gammal man nu, men ni förstår. Lucka nummer 5. I lucka nummer 5 så har vi ytterligare en fullstorlek. Lord have mercy. Det här är deras läppbalsam, det är deras moisturizing lippa. Om vi har fått vattenmelon varianten. Det ser ut som att den är färgad, men det blir typ inte så mycket färg på. Förlåt. Vet inte vart det här slemmet har kommit ifrån. Men det är inte ett speciellt färgat läppbalsam, utan det är återfuktande som du kan ha jämt. And it's also a full size. Snacka om att de har gjort en uppgradering på kalender. Det kan jag säga redan här och nu. Det här är 10 gånger bättre än tidigare varianter. Lucka nummer 6. Den är rosa. En till förstorlek. Ah, vad gör Sephora Collection? Vi har fått Sephora Collections Clear Brow Gel. Det här är alltså deras bryngelé som du sätter brynen på plats i den genomskinliga, transparenta formulan. Oh my god. Vi har alltså, alla produkter hittills är fullstorlekar. Det här är ju kanske, ni förstår, det går inte att göra inte fullstorlek, men allt annat är det. Och det gör mig jätteglad. Ah, lucka nummer 7. Lucka nummer 7. Där har vi en sån här charcoal patch. Det är ju en klassiker. Det här är alltså en sån här, ni vet, nose strip som man sätter på näsan. En sån här typ av nose strip tycker inte jag personligen om. Ett, det sliter lite grann på huden. Ganska mycket faktiskt om man använder dem mycket. Eller ofta liksom. Plus att du tar inte bort, alltså när du har orenheter på näsan så behöver du typ exfoliera mer. Eller använda typ BHA för att lösa upp smutset eller vad du nu vill. Eller använda olja för att lösa olja och så vidare. Men den här bara rönsar ju precis där och då, sen kommer de bara fylla upp igen. Så det är, jag fattar att folk tycker om de här, men it's not my favorite. Dock så vet jag att folk älskar dem. 8 har vi nu. Och i lucka nummer 8 så har vi en handbalm i Shea, tror jag att det här är. Nej, vad ska jo, Shea Butter 10% med almond milk doft. Mm. Åh, den här luktar jättegott. Älskar också handkrämer, det är livets bästa. Okej, okej. Jag vet att jag låter väldigt så här oaande, men med tanke på vilket jävla skräp Sephora Collection har varit innan så är jag very excited. Lucka nummer 10, en till liten sheetmask. Hunden ligger fortfarande snällt under mig. Det här är Caffeine Eye Masks. Det är såna här, ni vet, under eye patches. De här är jättebra och de är verkligen fullspäckade med koffein. Lägg de här i ett litet kylskåp. Inte för att de behöver vara där, utan för att de blir kalla och sköna. Och sen sätter de på morgonen och ser dina underögon bara no more puffiness. I love these. I do love them. 11. Oh my goodness, det här är det värsta jag vet i kalendrar. Det här är en sån här liten loafa, ni vet, skrubbvante. För det första ska inte jag få på de här jämt för naglarna, men det är alltså skrubbi. Okej, okay. 800 spänn kostar kalendern, får man inte glömma bort. Men det är ju lätt om man inte gillar sakerna. Vi har en Big By Definition mascara som de släppte, jag tror, förra sommaren. Deras mascara i en mini. Den här är jättetrevlig. Pratat om den förut. Jag tror att den också var med förra årets adventskalender. Har jag för mig bara. Eller kanske den, det kanske var i Sephora Favorites. Men den här är också kanonbra. Och en halvstorlek. Which is okay. 13. Lucka nummer 13. Där har vi fått 30 ml, så vi är på fullstorlekarna och leker. Det här måste vara Sephoras bästa hudvårdsprodukt i deras egna märke som jag har testat. Det här är deras All Day Hydrator och det är en jättehärlig återfuktande rik kräm med mycket lyster. Den är inte jättefet, men den är väldigt väldigt rik. Superfin under smink. Jag tycker personligen att den påminner mig otroligt mycket om vad heter det? Åh gud, jag tappar nu. Oh Lord have mercy. Nej, never mind. Den här är supertrevlig. Super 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 trevlig. Och 30 ml, it is a full size.
Vad fan var det för nummer? Oj, jag har helt bara hoppat över flera stycken nu. För att jag tänkte i mitt huvud, du vet, att översta laget var liksom samma. Men jag hoppade helt, jag hoppade över 9. Oj, nu är ni arga på mig där hemma igen. Jag gör det inte med flit. Åh, i lucka nummer 9 så har vi deras topp eller bascoat. Jag vet inte vilken det är. Jag tror att det är, jag kan inte läsa på de här små texterna, men det är toppgelcoatet i deras små naglack. Och de här är så gulliga. De går att ta dem så här så man kan hålla i själva den här, men det går också givetvis att snurra på dem. Litet topplack. De har ju väldigt mycket naglack. Och så får jag collection. Nu ska vi se här då, vi är på 14. Då hade jag bara hoppat över en ändå. Det tyckte jag var lugna puckar. I den här så har vi ytterligare en liten sheet mask. Och det här vet jag är en så kallad fan favorite. Nu gick hunden, nu gav han upp. Det här är Sephora Collections Watermelon Face Mask. Samma sak här, det är en arkmask till ansiktet, återfuktande, härlig. Jag vet att det är jättemånga som gillar just vattenmelon varianten. I think it's nice. Bupparin pamparump. 15. Vad är det i lucka? Det här är ett fullstorlekt av Sephora Collection Colorful Blush i deras matta formula i deras välkända doft nummer 6. Och det här är alltså en Flirty Dap heter den här. Och den är så fin. De här är absolut ljuvliga. Fan alltså, måste göra, jag pratade om det redan förra året, jag måste göra en full face Sephora Collection. De har så mycket bra grejer. Speciellt deras foundations är chef's kiss. Alla deras basprodukter är chef's kiss. Och de här är så bra. Så bra. Gud, jag vill verkligen säga att jag tycker, har ni varit sugna på Sephora Collection så är det här kalender to be. Lucka nummer 16. Är det Monoi? Nej. Jag trodde att det var duschkräm. Det är det inte. Det här är Sephora Collections vitamin C toner. Så det är alltså exfolierande toner till ansiktet. Oh my god, jag trodde verkligen att det var en duschgel. Glow är fokusen på den här. Och det är ju min favorit. Lyster, lyster, lyster. Lyster och fett, lyster och fett. Jag måste bara, förlåt, jag måste fixa till den här klisterlappen, du vet. Annars kommer jag att balla ur. Och ni älskar när jag ballar ur, men jag tänker inte balla ur idag ändå. Det här är i alla fall ett exfolierande vitamin C ansiktsvatten. I love that for us. Så här ser det ut nu, en våning ner för övrigt. 17. I 17 så har vi en bebis gua sha. Oh my god, den är så söt. Jag älskar inte få gua sha, förra året fick vi 600 miljoner miljarder miljoner. Den här är bara gjord i glas. Men den är så liten och söt, den här blir perfekt när man reser. Oj, oj, oj. Och jag vet också att det är jättemånga som använder gua sha varje dag. Jag är bara för lat för det. I do not have time for gua sha. But I do sometimes like gua sha. 18. Oh. Jag ber lite en stund. Vi har en till sheet mask. Vi har deras, oh, deras nya compostable mask. Inte de andra kompostbara, va? Den här är i alla fall kompostbar. Och det är deras coconut face mask. Den här har jag i alla fall inte testat sedan den blev compostable. Och det står att den är eukalyptus derived fiber. Så fibrerna är alltså från eukalyptus. Eukalyptus, vilket svårt ord alltså. Vad ska du göra då? Återfukta såklart, det gör alla sheetmasker. Typ 19. Jag vill ha lite mer smink nu. Ja! Liquid lipsticken ifrån Sephora Collection är absolutly ljuvliga. Och det här är Sephora Collections cream lipstain i färgen 01, som är deras iconic red. Och om ni gillar Taylor Swift, ni vet att jag är en big time Swifty. Taylor Swift är det enda rätta svaret när någon frågar vad du gillar för musik. Allt annat är oacceptabelt. Och hon är big fan av den här. Hon har använt den här många, många år. Och den är verkligen tvärbra. En av mina absoluta favorit sådana här cream lipsticks är verkligen Sephora Collection. 20. We are looking at number 20 now. Oh, we have a little brush. Det här är en Sephora Collection brush. Allt är Sephora Collection, Marietta. Jävla idiot. Ibland, hörni, så tvekar jag på min egen. Men gud, hur ser den ut? Eyeshadow ombre. Vilket konstigt skaft. Jätteobekvämt. Men tjusig ändå. Skiter i plasten, pallar inte.
liten ögonskuggspensel. Det var väl okej. 21. En till shit mask. Och det är under eye mask. Glowing vitamin eye mask. Vitamin E, nej. Papaya vitamin C. Under eye masks. 22. I 22 så har vi deras micellär triple action cleansing water. Jag har den här i full storlek nere i mitt sminkrum. Den här är faktiskt jättetrevlig. Det är ett ganska flötigt micellärvatten, vilket alltså betyder att den lämnar lite grann av en hinna. Personligen på min torra hud så tycker jag att det är lite nice. Det gör också att den tar bort ögonsmink otroligt bra. Eyeliner, mascara och såna här grejer. Så jag gillar verkligen den. Sök liten storlek också. Perfekt om man ska resa. 23. I 23 så har vi ytterligare en fullstorlek och det är deras 12 hour colorful crayons. Den här finns i massa färger, men vi har fått fullstorleken i svart. Och det här är då deras gelpennor, om ni tänker såna här som är väldigt krämiga och lätta att jobba med. Och sen så blir den torkar liksom ner så att den sitter hela dagen. Jättetrevliga. Och sen ska vi se, det är någonting tungt i lucka nummer 24. Och det bästa, jag tycker om den här kalendern, det här är den överdrivet bästa Sephora Collection någonsin har gjort. Kan varmt rekommendera den här måste jag säga. Speciellt eftersom den kostar 800 spänn. Men jag ber till gud att det är en ögonskuggspalett här i. Jag vet inte varför. Det skulle bara vara. Liksom cherry on top. Och den är, det är någonting stort här i. Så det är inte omöjligt. Det är antagligen inte det. Det är en parfym. Okej, jag är typ ändå glad. Det här är deras fullstorlek Do Not Drink, som är Sephora Collections egna parfymer i iris och mocka. Jag har den här i fullstorlek så jag ska inte ta upp den den här. Jag har den här i fullstorlek där nere alltså. Jag ska inte öppna den här därför. Deras egna parfymer är sjukt bra. Vaniljdoften, som är mer ren vanilj än här, är en av de bästa vaniljdofterna på marknaden. Den är så trevlig. Om du gillar vanilj så måste du dofta på den på din närmaste Sephora. Och det var ändå, hörni, ett jävligt bra avslut på den här kalendern. Vi har majoriteten fullstorlekar. Saker som är utfyllnad är framförallt alla såna här masker. Men det är också någonting som Sephora Collection gör otroligt bra. Och det är ändå i majoritet smink- och hudvårds fullstorlekar som tar över. Så här skulle Sephora Collection alltid ha gjort sin adventskalender. Och hade det varit en ögonskugga här i, då hade de fått ännu bättre betyg. Jävligt bra jobbat Sephora. Den här kommer att sälja mycket bättre än vad den tidigare varianten har sålt i alla dessa år. Very exciting tycker jag. Jag hoppas att ni har gillat den lika mycket som jag. Glöm inte bort att kolla in Sephora Favorites videon. För att den är så jädrans bra. Och den är verkligen utav säsongens bästa kalender hittills. Så den borde ni kika in. Jag länkar givetvis både här nedanför också. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i min nästa video.